Jag gör som andra, jag tjänar mitt bröd. Om till någons glädje eller någons död, det kan väl inte jag bry mig om. Det handlar om någonting så enkelt som bara 16 ton lådor av trä. De kör jag i natt, kanske över en gräns. Och skulle det gå vägen så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kön. Men tänka kan man ju göra ändå. Vad är de som kommer att frakta min få? Det sägs att de kämpar för frihet och rätt. Hur kan någon veta från vilken sida sett? Bara 16 ton lådor av trä. De kör jag i natt, kanske över en gräns. Och skulle det gå vägen så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kön. Vem vet, kan hända jag kommer med hopp till några som annars skulle ge upp. Jag kan inte veta vad min last innebär. Om någon skulle fråga svarar jag så här. 16 ton lådor av trä, då kör jag i natt, kanske över en gräns. Och skulle du gå vägen så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kön. Jag har ej rå med någon samvetslyx, och vet ej vad som skrivs och som tycks. Min frihet det är mat för dagen. Att leva på att snacka på den som är. 16 ton lådor av trä, nu kör jag i natt, kanske över en gräns. Och skulle det gå vägen så får jag min lön. Om inte står jag till himlen i kön.